Hej hej och välkomna till Lunchklubben. Idag är det den 7 mars 2024 och det kan visa sig vara den mest omvälvande och kanske den mörkaste dagen i åtminstone 200 år för svensk del, i och med att Tobias Billström och Ulf Kristersson drog som avlöningar till Washington idag. Och tätt följda eller företrädda av Polens, nej, Ungerns givetvis utrikesminister, Tom, vad han nu heter. Ja, han är president faktiskt till och med. Ja, var det presidenten? Okej. Okay. Tamás Soloko Ja. är hur uttalas det? Ja, det är svårt med de där ungerska stavningarna. Ja. Likväl som de polska, som jag höll på att säga fel, för jag hade Polen i huvudet här också. Vi kommer kanske till det. Men vad innebär det här då? Jo, det innebär ju nu att då är Sverige fullvärdiga medlemmar innan den här dagen är slut i krigsalliansen NATO. En annan grej som inte pratats så mycket, som man har försökt att sopa under mattan, är ju då också ett vidhängande avtal som kallas för DCA, alltså Defense Cooperation Agreement. Och det kan väl du berätta lite om, Öystein, för våra tittare. Vi har ju nämnt det, eller pratat om det Ja, ganska nyligen. vi har gjort det, och det är så fruktansvärt det avtalet. Jag tycker det är värre än NATO, för att vi har ju liksom explicit då, vi ska säga det, att det gäller inte ännu. Nej. Nu stoppade min internet, eller din. Det kanske är min, jag ska ta bort min VPN-tunnel här till att börja med, Ja. för den ser jag att råkade ligga inne Jag sådär. fick dessutom ett meddelande och då kan det hacka till. Ja, nu så. Nu är jag utan den i alla Ja, fall. men fortsätt då. Ja, nej, men alltså det här DCA-avtalet då, va, det är ju värre i skrivningarna för Sveriges suveränitet än vad NATO-medlemskapet gör. Men ändå så, eftersom det gäller nu, alltså det behöver inte röstas om, utan när de skriver på idag förmodligen så gäller NATO, då är Sverige med NATO. Och det är en del som kommer att jubla då, va? Och det är de som är förrädare som kommer att jubla. Nu hackade det igen här. Det är inte, okej, okay. Det är inte bindande i alla stycken om det blir krig ute i världen, vilket det är redan, men med artikel 5 som jag pratat om förut, va? Utan vi måste på något sätt ändå godkänna det hela, va? Men DCA-avtalet det är ju värre i sådana fall. Ja, eftersom det ger ju ingenting tillbaka Nej, alls. de har ju fått de har ju fått Sverige i USA, CIA. De har ju fått, alltså, det har vi redan gått igenom tidigare, va, det här utkastet som ligger, men det ska alltså röstas igenom. Och där kan vi då se vilka som är de riktiga nationsförrädarna, om man säger så, i riksdagen, som kommer att ratificera det här, eller som kommer att godkänna det hela vid en omröstning som kommer att ske någon gång i maj, troligtvis, eventuellt efter sommaren. Men jag har tänkt så här också, att det här DCA-avtalet, det kan ju mycket väl, som är påskrivet, och bara kräver då en omröstning i Sverige, då kommer det bara gälla också. Men att det skulle kunna vara en påtryckningsmanöver för NATO, kan man egentligen säga, och CIA mot Ungern och till viss del också Turkiet. De har ju godkänt det hela, de fick ju sina F-16. Men vad gäller Ungern här nu, och ser ett Nu hackar det igen. de redan har. Här låter det i alla fall, hoppas jag, bra. Annars Ja, får du. vi får se hur det Jag blir. menar, det här kan ju vara ett sätt då att de räknar med att det inte kommer att gå igenom i riksdagen. Men de har ju tagit bort ett trumfkort för Orbán, eller för Ungern, som var tvungen då, kan man säga, att det loppet är kört ändå för dem. Nu kan ju DCA-avtalet ge USA ännu större friare händer än vad NATO gör. Så att det kan ju vara så att de
slänger i papperskorgen att de aldrig, så att säga, eller de röstar ner helt enkelt i riksdagen, va? Då är vi med i NATO. Så det kan ha varit en process bakom kulisserna för att hitta någon väg att trycka på Ungern, som har varit, ja, de har ju stått på sig ganska ordentligt med att inte... Jo, de har ju haft sin ganska tydliga inställning då, bland annat också till alla möjliga vansinnigheter från EU. Men, men alltså, man ska säga så här, nu har ju Sverige missat chansen att mota Olle i grind, va? Om man tittar på, oavsett om DC-avtalet röstas igenom eller inte, så nu är vi med i NATO. Det vill säga, vi har redan haft bombflyg här igår över Stockholm City med skarpladdade B1B-bombare och Lancer och en B-52 Stratofortress eskorterad av svenska Viggenplan. Och nu har vi alltså släppt in djävulen innanför grinden. Och titta vad som hände i Ukraina. Det har ju kommit fram nu. Det finns ju säkra uppgifter på. När det gäller Majdan-revolutionen, kuppen i Ukraina, kan vi dra kopplingar. Den skedde 2014, ungefär så här års. Och då, sen dess, så har USA installerat, CIA ska jag säga, har installerat tiotal underjordiska kommandocentraler i Ukraina. Man är alltså på plats. Ja. Även MI6, brittiska SAS, andra är på plats och hjälper Ukraina att försöka komma åt Ryssland. Nu blir Sverige nästa tillhåll. Ja, visst blir det. Sverige och Finland, så är det. Jajamän. Så det är helt, det är katastrofalt allt vad som sker. Och ja, det är ofattbart. Alltså, jag har varit med om mycket i mitt liv, men det här är bland det värsta jag varit med om. Alltså. För att hur det kan gå, att svenska folket är lättlurade, det är känt sedan lång tid. Och även utomlands sett, va, som är naiva kanske de uttrycker sig istället. Va. Men det här, det går ju över mitt förstånd. Hur man kunnat bedra hela jävla landet på det här viset, va? Vi har ju inget hot emot oss. Men de har ju nu, i Sverige så har ju de som kronan på verket lyckats då med att skapa ett hot i Ryssland och därmed fått deras missiler att riktas mot Sverige. Det är som en självuppfyllande profetia, såklart. Om man provocerar Ryssland tillräckligt länge, vilket är som krigshetsarna i USA då och numera. Nu hackade det en gång till. Det blir tredje hacket idag. Nej, men så är det då. Så det kanske är bättre om du pratar för mig. Ja, jag vet inte hur det funkar. Nej, de säger att min internetanslutning är instabil. Samtidigt så säger den att jag har full uppkoppling. Så det är någonting. Men det är så. Vi lever på en skör tråd med lunchklubben att finnas kvar på nätet. Så enkelt är det. Ja, så enkelt är det. Tänkte jag kunna nämna också, det sker ju ganska mycket oroligheter i Europa. I Polen så har det varit en jättestor demonstration utanför regeringsbyggnaden i Warszawa. Och man begärde få träffa politikerna, men då möttes man istället av polisbatonger. Och det var så mycket som enligt myndigheterna, 30 000 demonstranter på plats. Och det finns lite olika uppgifter, men det uppstod sammandrabbningar mellan de här. Och det är i första hand bönder. Och då kravallutrustad polis ingrep med batonger, pepparspray och chockgranater och så vidare. Och det svar som Tomasz Obszanski, ursäkta om jag uttalar fel, han är ledare för ett av de närvarande bondeförbunden. Han menar att allt gick fredligt till när polisen plötsligt gick till attack. Och nu kommer man att svara med att stänga ner hela Polen. Ja. De kommer att mobilisera hela den polska befolkningen i princip. Och det kommer att bli en blockad av hela landet. Man säger att Polen kommer att stå stilla. Man säger en polsk bonde kommer aldrig låta sig bli behandlad på det här sättet. Att bli slagen med batong, sa samma Obszanski till Reuters. Och av sin eget lands polis, va? Just. Alltså, det här var ju en fredlig demonstration. De försökte då få tag på att kunna komma in i parlamentet. De begärde ett möte med Donald Tusk, den nyvalde presidenten. Precis, va? Han var upptagen, sa han, va? Med annat.
Ja, det var ju lite klantigt uttryck kan man ju säga då. Det lär inte blidka bönderna att säga att jag har inte tid med er nu. Ja, ni är 30 000, ja, men alltså och så vidare va. Så att det här kanske blir en ytterligare en polsk revolution kan man säga då. Vi som är lite äldre känner ju till då vad som hände med fackföreningsrörelsen och den kommunistiska ådran i Polen då. Eller klona kan man väl säga då. På den tiden då, för några decennier sedan. Och ni som idag styr Sverige, eller ligger i mellanskiktet, va? Ni var inte torra bakom öronen då, så ni har säkert inte fått läsa om det i historieböckerna heller. Så det är ungefär som med Olof Palme, vem var det? Sådär va, nollor kan man säga. Men nu står vi där i alla fall. Och det är bra att se de här upproren och det kommer mera och det här kommer komma till Sverige också. Vi hade ju ett litet i alla fall bondeuppror med traktorer. Så att det kommer bli värre, men det här, de skiter i folket. Så han, precis som Tusk sa, jag har inte tid med er. Och det är likadant i Sverige. Svenska politiker har inte tid med folket. De vill inte träffa folket. De vill inte höra vad folket tycker. De vill inte veta av folket. Nej, men Folket. de vet att deras politik är så usel så att den inte går att försvara, och därvid så vill man inte ha konfrontation med vanligt folk eller med pålästa människor framför allt. I Polen här så gjorde man en aktion genom att bränna en kista, alltså där det stod bonde levde i 20 år, dödades av den gröna omställningen. Alltså, det här fattar ju ingen inom EU eller i Sverige bland politikerna. Den gröna omställningen är ju bara ett sätt att mörda befolkningen, ta bort matproduktionen, ta bort energiproduktionen, dra alla i extrem fattigdom för att sen kunna införa en digital valuta. Och att ha, vad heter det, så här sociala krediter. Alltså det går mot den raka spåret mot en totalitär regim i hela Europa, inklusive Sverige. Ja, exakt. De vill ju helst ha en världsregering eller en världsdiktatur där alla är slavar utom de som har förrått land efter land efter land och som är beredda att just förråda och misshandla, tyrannisera folket. Det är de som blir belönade i det system de håller på att bygga upp just nu. Det är nu man måste stoppa det här så långt det går, alltså, för att sen är det för sent. Sen kommer alla, de kommer bygga upp då grindvakter med egen militär, egen polis och allting. Folket kommer ta en chans. Det kommer hamna i bästa fall i ett interneringsläger om du opponerar det va. Men det kanske i första hand då, i värsta fall då, att du blir skjuten helt enkelt va. Eller massavrättad på annat sätt va. Ja, DCA-avtalet möjliggör ju för, som det är skrivet nu, det möjliggör ju för amerikansk militär att ingripa med våld mot svenska befolkningen Ja, utan påföljd. utan påföljd, ja, precis. Ja, det här är ofattbart. Vad gör svenska journalister i mainstream-media? Vad håller du på med för någonting? Va? Det blir ju en ny demonstration utanför De SVT. sitter och gnäller på att de har för lite pengar, såg jag nu, från Journalistförbundet och alla. De måste skära ner på redaktioner och heltidslöner. Och så vidare. Men det är klart, ingen läser vad ni skriver, för ni skriver ingenting. Nej, inte bara det. De som läser, en del av dem vet ju att ni ljuger. Därför slutar man läsa. Det är lögner, lögner. Ja, verkligen. Och nu hackade det en fjärde gång här. Får se om det kommer tillbaka lite snabbt som det har gjort hittills. Ja. Ja, det är instabilt här nu, ja, kopplingen idag. Det är på mitt håll, troligen. Jag vet inte vad det beror på. Det står att jag har full uppkoppling, men det verkar inte så. Ja, anslutningen är instabil. Vi får avsluta där då. Vi har hållit på en liten stund i alla fall. Fick med en hel del idag. Men det är anmärkningsvärt, och huvudnyheten är ju att nu har Sverige gått med i NATO av allt att döma. Ja, Och det är tittar. utan folkomröstning, utan att fråga folket och utan någon riktig politisk debatt. Det är så det går till i diktaturer. Vi får säga så länge då, för att uppkopplingen är för dålig idag. Ha det så bra allihopa, och tack för att ni tittat. Hej. Tack.